Allihopa och varmt välkomna tillbaka till en helt ny video. Ni kanske undrar varför jag står här mitt på en parkering, men det är för att idag ska jag och mamma vlogga på Erikslund, så häng med. Vi är här vid IKEA som ni ser att det står där, eller jag vet inte om ni ser det, men det står i alla fall IKEA. Här är ingången, så nu ska vi gå in. Och där är mamma. Hej hej! Kan du definiera händerna? Det är ju jävligt. Kul att veta att man kan definiera händerna. Oj, titta! Här är rulltrappor. Det är ett vitt fenomen. Yay! De står och gör sushi. Liksom lite random facts om mig, men liksom jag har aldrig ätit sushi hela mitt liv. Ja, hur som helst. Går vi in här i en klädesbutik med Intersport och kollar på kläder. Det är många kläder här, så att ja. Avklarat och det är dags att gå stadion. Så häng på. Stor. Så nu har vi varit på Intersport och på Stadium, men vi köpte inte så mycket på Stadium. Hur som helst, jag har varit jättetrött även fast vi inte varit på så många affärer än. Så nu så pausar vi lite och delar på en sån här KitKat Zebra. Och det är första gången jag äter sån här KitKat Zebra, så jag tänker att jag smakar och betygsätter. Människor tittar på dig. Tugga. Människor tittar på dig som om du kommer från Mars. Tugga upp nu. Okej, det här blir pinsamt. Den var god. Den var faktiskt jättegod. Jag tror den får typ 10 av 10. Nu har vi gått ner någon våning och vi ska in på TGR. Och det är trevligt. Jag gillar ju att pyssla, som några kanske vet. Så att nu går vi in här. Nu är det dags att gå in på den här butiken som är precis bakom mig här. Systrarna Green, någonting sånt. Vi har aldrig varit där förut, så det här ska verkligen bli superduper spännande. Och vi kommer tillbaka sen och kollar vad vi egentligen tyckte om den här nya butiken. Vi har varit inne i den där gren, danska, tyska, nej, vad var det? Danska. De hette Systrarna Grene. Ja, någonting sånt. Nu har vi varit inne i den butiken och vad tyckte du om den? Den var jättefin. Jag tyckte också det. Den var väldigt fin och ja, om ni ska typ, om ni gillar pastellfärger och sånt där, gå in till den för att den var väldigt, väldigt fin. 100% 10 av 10. Och vad säger du? På en skala, ja, den var jättefin. Man vill verkligen gå mer. Ja. Så ja, nu ska vi bara kolla vart vi ska gå nu. Nu är vi i skoaffär och jag är jättetrött. Men vi försöker hitta ett bra par skor som jag tycker om, vilket är svårt för att jag tycker bara om de skor jag har. Men de börjar bli lite utslitna, så ja. Vi äntligen kommit ut ur skoaffären och vi hittade ett par skor som funkade, så det var ju skönt, eller hur? Ja. Ja. Till slut. Ja.
Och nu fortsätter resan här inne på Erikslund. Nu sitter vi här på ett hamburgerställe grejs i Mojs för att vi blev hungriga. Och nu väntar vi på hamburgaren för att... Ja. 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 Nu har maten kommit. Titta. Hamburgare och pommes frites. Och där är mammas hamburgare. Vad snyggt. Nu ska vi bedöma hamburgaren 1-10. För att vi har ätit här någon gång när jag var typ liten. Men jag minns inte det alls. Så att det här blir ändå ganska spännande. Försvann du nu? Ja, okej. Jag börjar i alla fall bedöma. Och det var mycket större hamburgare än på typ McDonald's eller någonting. Det här är en vanlig cheeseburgare utan sallad. Och den ser ganska tråkig ut. Men vi testar i alla fall. Mamma, kom. Du ska också testa. Okej. Ett. Och så två. Och så tre. Stort. Gott. Den var väldigt god. Den smakar inte som på typ McDonald's eller något sånt. Men den var ändå väldigt god. Och mycket större än på McDonald's och så. Okej, vad säger du då? 1-10? 10. Ja, jag tar också 10. Här, nu har vi ätit klart här och vi är mätta och belåtna. Men vi ska be oss hem nu för att nu börjar vi bli väldigt trötta och känner oss nöjda med det här. Men man känner ju att när man blir så här trött så blir man ju lite frestad av att se det här. Alltså jag måste gå och lägga mig där nu känner jag. Och det är fruktansvärt jobbigt att se det där och inte kunna gå och lägga sig där, eller hur? Eller hur, det är jättemysigt. Ja, eller hur? Ja, en säng, sova. Och ute är det så grått. Ja, det är väldigt regnigt. Fruktansvärt deppigt, regnigt. Ja. Fy fruktansvärt. Så himla höstigt och det är superduper kallt. Jag börjar frysa av att bara gå ut här. Ja, det är kallt. Så nu är vi i bilen på väg hem och vi har i alla fall haft jättetrevlig dag, eller hur mamma? Ja. Och jag hoppas att ni också har tyckt om den här vloggen och att ni har tyckt att den var trevlig. Ni får gärna trycka på tummen upp om ni vill ha fler så här vloggar. Och tummen ner om ni inte vill ha det. Men jag hoppas att ni vill ha det, så tryck på tummen upp. Nej, men ni kan också trycka på tummen upp om ni vill ha en haul på det jag köpte. För att man kan inte kommentera det. För att YouTube är lite bitchig mot mitt kommentarsfält. Hur som helst. Tryck på tummen upp om ni gillar den här videon. Och om ni vill se en haul och mer såna, den här typen av videos. Och jag hoppas att ni har en superbra dag.